Emil Christensen, alias Heiton, har flera gånger vunnit de tyngsta titlarna inom CS och ses som en av de mest framstående spelarna genom tiderna. Svenska Qpad, som specialiserar sig inom gamingutrustning, har anlitat Heiton för att tjäna storkovan på P12. Vi träffar Heiton för att höra lite mer. Hej och välkommen hit, Heiton. Tack så fan. Hur känns det att ha fått vara med och utveckla en egen musmatta tillsammans med Qpad? Jo då fan, det känns ungefär som att ha vunnit Acer-rallyt på nytt, kan man säga. Känns jävligt bra. Är det här en musmatta bara för proffsen? Ja, och det är ungefär om du köper en Volvo, kan man säga. Vilken Svensson som helst kan ju ha den, men Volvo är ju ändå för proffsåkare. Kan du beskriva vad som utgör grunderna för en bra musmatta? Jag kan ju säga att utseende, hästkrafter och kvalitet. Behöver ju en jävligt fin musmatta, va? För annars är inga bröder som gillar det. Samma med bail, bara en jävligt snygg bail, va? Lite flames och sådär. Sen behöver du en jävligt snabb bail med, eller ja, bra musmatta. Så du kan åka fort som fan och sen stanna på en millisekund. Och sen kvalitet är viktigt som fan med, för den ska ju hålla ett tag då. Så det är bra. Och slutligen storleken på musmattan. Ja, det är viktigt med då, för det jävla pussy magnet och en stor jävla bil kan jag tala om för det. Men så du, ja, det är viktigt som fan. Köp det. Är gaming en riktig materialsport? Ja fan, det är ju som att åka bil ungefär då. Du måste ju kunna åka riktigt jävla fort för att vinna. Så det är jävligt viktigt, tycker jag i alla fall. Vad skulle du säga krävs för att bli en riktigt bra spelare? Ja, det är ju kul som fan skulle jag vilja tack säga. Och sen så är det väl lite tålamod. Och sen inte köra ihop så fort man torskar, utan tänk 0-0 och fan, du kan alltid ta det där liksom. Vad är det som gör gaming så fascinerande för dig? Ja, det påminner om mitt liv så jävla mycket, kan man säga. Det är bara ut och kriga, kämpa för det du vill ha. Ut och ta det bara. Kämpa. Det är mitt liv. På onnors.se hittar du flera gamingprodukter från Qpad. Och har du några frågor kan du alltid ringa oss på 0774 40 40 40.